as the snow flies. För Elvis Presley var den här låten en stor comeback. Den hade ett lidelsefullt och viktigt budskap som engagerade folk. Vi hoppas Jay kan göra samma sak med In the Ghetto av Elvis. Då ska vi se om Jay kan bli idolkungen när han sjunger en låt av kungen. In the Ghetto, Elvis gamla goding. As the snow flies on a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto. In the ghetto, and his mama cries, 'cause if there's one thing that she don't need, it's another hungry mouth to feed in the ghetto. Don't you understand? The child needs a helping hand, or he'll grow to be an angry young man someday. And take a look at you and me. Are we too blind to see? Do we simply turn our heads, look the other way? And the world turns. And a hungry little boy with a runny nose plays in the street and the cold wind blows in the ghetto. In the ghetto, and his hunger burns. So he starts to roam the streets at night, and he learns how to steal, he learns how to fight in the ghetto. One night in desperation, the young man breaks away. He buys a gun, he steals a car, he tries to run, but he don't get far. And his mama cries as a crowd gathers round an angry young man face down on the street with a gun in his hand in the ghetto. A young man dies on a cold and gray Chicago morning, a poor little baby child is born in the ghetto. And his mama cries. Tack så mycket. Vi kallar honom för lammet i ulvakläder och titta där. Ha? Kärlek! Kärlek! Det är kärlek! Kärlek! Alltså du axlade verkligen kungens mantel fenomenalt. Jag är helt tagen. Ditt stilla kroppsspråk och allt du har gjort under hela kvällen här, du har verkligen avfyrat, du har spänt din båge och avfyrat en ny svensk världsartist. Alltså du, det sätter Andreas ben på. Du är helt fantastisk. Tack. AJ, din röst är ju oklanderlig. Så fort du tar den första tonen så smälter man, för att du sjunger den här låten så fruktansvärt bra. Men lika bra lidelse som du har din röst, som man kan börja gråta av, skulle jag vilja se i din blick. Det var det enda jag skulle ge dig, att du tar med dig i din väska, så man får se samma lidelse i blicken. Så här är det. Om jag fick en önskan, då hade det varit att se Elvis Presley live. Det fick jag aldrig, men jag fick höra något helt fantastiskt ikväll. Jag hade gåshud. Och när den här turnén är över så sitter jag i LA någonstans, då kommer jag komma ihåg det här i Idol 2010. Thank you.